förbud. Tiden existerar, är inte nå som irriterar. För i gåling och apparatin, du får en hot om du är snäll. Här porlar och här ljudi, fast den här är förbjudig. Så kokar vi brännvin från morgon till kväll. Ser du i Lidris och Stadkängin, vi står grytun och kokar brännvin. Och i bastun och ut i fastun, där kokar vi och bromin och gamben mormin, buteljerar och föt i skogin. Ser du brännvin, ska ju kokas och hela byn ska få. Och i granngån så kokas brännvin, där har handbån som kokar brännvin. Och fabrikantin och hans tantin, dem kokar ju med. För här förbudstiden, inte får man vanna gnidin. Enda ställe man inte får brännvin är i butiken, jo ner. Och länsmannen kokar brännvin, där trängs man fitt inte få brännvin. Du kan ta rusin i badhuset, där är det aldertårt. Och det botantin hos predikantin, hon kokar eget där vid kantin. Där för en natt var din i byn och starkar i sort. Varin beväring i militärin från fastlandet i kärin. Löjtnantin och särskantin, dem tar en horvill för hela slantin. Och bäddar dragarin, hovslagarin till omegan bebrullagarin. Var somna tokalt och vi kokalt och är baggarin på taggarin. I hur käftig ligger häftig med gamla mormors recepti. Som hon tog fram då är skovarna, ja då mormo vill att han har. Men dem död utkokat sitt och slutit minns det fort ju man ska landa. Men där uppe i högre orten vid självaste pärleporten, där står Sankte Per och seger som så he. Rusdrycker och deras like passar icke i Herrens rike, så ni får fattig kära sälden och ta apparatin med. Men där eldar vi under hinken och spilder rian och kokar drinken. Se du bästa aggregat i är ju eldin som är kär. Så i kärselden kokas brännvin, vi stat ät ikväll din koka brännvin. För vem vill de himlen om de har förbudstid intär? Är vi nu? Ja, visst, det här är kallt.